Hej, jag heter Sonny Karlsson och arbetar på ROL Fredbergs. Idag ska jag träffa Kristian Renström från Fagerhult och vi ska prata om ljus. Hej Kristian. Tjena. Hur mår du? Ja, det är bra. Idag ska vi prata om ljus, eller du ska prata om ljus. Ja. Kan inte du berätta lite grann om vem är du? Till vardags håller jag på med retailbelysning och är en ljusentusiast. Jag jobbar på Fagerhult och föreläser även på universitet och högskolor. Sen har jag en liten hobby där jag skriver läromedel för gymnasieskola och universitet i belysningsämnet. Jag ska försöka att dela lite av mina idéer och kunskaper kring hur ljus påverkar oss. Och faktiskt även lite tips ska vi komma med om slutet hur man kan göra i sitt hem.